Direkt från stans inneställe, här är hos Musse. Underhåll när den är som bäst. Ingen vill ju missa denna fest. Jag kom häng med så ska vi rocka loss. Puss, kan du och jag ta det kamp. Det roliga börjar, nu ska vi ge allt. Häng med, för här ska det bli kör. Ja, nu är det dags för ett sanslöst öl. Det hämtar till vilken atmosfär. Vilket drag, alla är ju här. Ska vi dansa hela natten lång. Svebla ut på golvet gång på gång. Nu gör vi allt till, ni följer väl med. Kom in på din scen. Och hans gäng. Och nu är gubbar och gummor, här är Musse. Hej allesammans och välkomna till showen. Hörrni, jag hörde att Sebastian höll på att ramla när han skulle in här idag. Som tur var krabba någon tag i honom. Åh nej, första gången jag hörde den var jag ett krabbyngel. Idag har vi en toppen show. Men först en varm applåd för Knattefratt och Chatte. Musse, vårt första nummer fattas. Jag far och jag går. Jisses, de har väl inte gått vilse? Vi har ju gått vilse! Ta ett lugnt, Jago. Musse kan aldrig ersätta oss. Jisses, vem kan ersätta dem? Vad sägs om mig? Jag är klar att börja trolla. Ja, jag vet inte. Vad tycker ni, grabbar? Åh, det här är förfärligt. Jag måste gå på toa. Snälla Musse, jag kan väl få göra några små pyttesmå trolleritrick. Ja, ja, kör till. Du kan visa ditt trolleri, Kajsa. Men bäst att det är jätte, jättebra. Åh, tack Musse. Det här går med mikrospö. Ja. Musse vill ha jätte, jättebra trolleri. Då ska jag allt ta och ge honom en bibbidi bobbidi busbra föreställning han aldrig glömmer. Och nu är det dags för Kajsa Ankas Fantastik med Kajsa Anka själv. Tack så mycket, tack så mycket. Och nu som första nummer ska jag få den här hatten att försvinna. Kajsa, du fick hela publiken att försvinna. Tada! Okej, nu har du bevisat det, Kajsa. Trolla tillbaks dem nu. Vänta lite bara. Du kan väl ta och starta filmen nu? Tja, var ni nu än är. Här kommer dagens första film. Mm.
du inte läsa? Inga hundar! Våra gäster mitt i tomma intet. Musse, jag tror jag vet en som kan hjälpa oss. Magiska spegel, kan du hjälpa oss få gästerna tillbaks? Förtrollningens kraft kan inte brytas av viftande trollspö och formler som rytas. Samla istället ting av mera magiskt slag och använd dem klokt så blir allt bra en dag. Vad skulle det betyda? Kan du säga lite tydligare vad du menar? Kolla rekvisitan efter någon magisk grej som funkar. Kunde du väl ha sagt med en gång? Tack snälla spegel. Ingen uppskattar dramatisk vers nu för tiden. Det blir mycket enklare om vi delar på oss. Mimmi, du och Kajsa kollar från Aladdin till ringaren. Långben Kalle och jag letar från Djungelboken till Nalle Puh. Vad är det med er, grabbar? Jag hittar den här på Mulan-avdelningen. Rätt häftig, va? Den där ser väl lite magisk ut? Vem en som brukar svarta kitten till onda ting blir allsmäktig? Låter det helt okej? Nå, ser jag magisk ut nu? Jo då, visst! Ta hit publiken nu! Det receptet var nog inte rätt. Trolla bort det där! Tänk att aldrig någon är nöjd här! Tja... Nog försvann det alltid.
Jag kan inte fatta att hela huset försvann. Ta det lugnt, Musse. Jag är säker på att Kajsa får ordning på allt. Bricka bra, bricka bra. Sätt nu Musses hus på plats. Ja, vi kan i alla fall se på tecknat nu. Allting att försvinna. Jag har en idé. Från och med nu kan vi väl vara en utomhusbio. Jo, titta, där kommer våra första kunder. Vad fint. Vi kommer för sent. Jag har faktiskt så sent att själva huset redan har gått. Jo, jag får. Gå inte med en gång. Kajsa råkar bara göra så att hela huset försvann. Och vi skulle behöva hjälp med att få det tillbaks. Du, Musse, vad har vi att vinna på det? Oh, nej, inte en lampa till. Ja väl, något annat då. Någonting lyxigt. Vad sägs om staden Agraba? Agraba? Och hur kan en ringa biomus erbjuda mig ett sånt pris? Lugn bara, den här musen håller ord. Du ska få det. Jago, nu kör vi igång med magin. Då börjar vi att besvärja. Mishika, bibbidi babbidi boo. Sätt dem tillsammans. Och varför du? Då, bibbidi babbidi boo. Och salagadola betyder Mishika bullaru. Men det gruggar mot grej. Som det syns för dig. Bibbidi babbidi boo. Salagadola Mishika bula. Bibbidi babbidi boo. Sätt dem tillsammans. Och varför du då? Bibbidi babbidi boo. Bibbidi babbidi boo. Vi har gjort vår del. Nu är det dags för belöning. Varsågod, Agraba! Vi har blivit Agraba blåsta av en mus! Välkommen tillbaka allihop! Ni kom precis lagom till filmen som börjar nu! Och ingen kommer att ringa. Det är nyårsafton. Ja, jag sticker mitt jäggstora fasten. För en gångs skull har ni rätt, grabbar. Om ingen har ringt efter barnvakt tills nu, så kommer ingen att ringa alls. Du sa det, vi sticker. Är ni klara? Klara. Jo, klara. Okay. Tidens land, midnattsgatan 12. Jag tror jag kommer rätt. Kors, tidens land. Ja, vi kan bra sätta igång. Tid är hemma, kom igen. Måste vara tidlås. Ja. Wow. Har man sett på make? Kors. Klockan är nu 22 över 11 om aftonen.
Den skällde visst klockrent. Åh, och så sprang den ett tidevarv. Du Polan, ska jag köpa lite tid? Jag har övertid, jag har trippeltid. Jag har tidsfrist, tidsbrist. Tid på flaska, tittartid, strafftid, dyrtid. Högtid, speltid, halvtid, fulltid, deltid, alltid. Och tidernas måltid. Nej tack, kom igen grabbar, vi slösar tid. Det har jag också, halva priset under begränsad tid. Är ni barnvakterna? Just det damen, det kan du skriva upp. Jaha, ja, det var på tiden att ni kom hit. Klockan är nu 11:55 om aftonen. Vi har ursäkt att vi kom sent. Tid, moder tid. Ja, jag vet att ni bara hört om fader tid. Men lura mig inte att tänka på honom. Som modertid ska jag varje nyårsafton visa upp det nyfödda nya året. Och här är kvällens stjärna! Och olyckligtvis kan jag inte själv visa min lilla gullegris i år. Inte sant, gullungen? Oj då, varför inte? För att jag är sjuk! Därför ringde jag till er ju. Lugn bara damen, vi ska ta hand om det nyfödda året. Bäst för er. Om man inte är vid klocktornet vid Storgatan vid midnatt, så blir det ingen nytt år. Inget nytt år. Lugn i stormen, ni kan lita på oss. Hej. Klockan är nu 11:21 om aftonen. Oj oj. Bäst ni får tag i honom, hör ni? Om vi inte får tag i honom så blir det ingen stor fest. Jag tänkte beta efter bebisar. De gillar ju det där med namn. Pröva den här. Tacka för betet. I 12 om aftonen. Vi har 6 minuter på oss, annars blir det inget nytt år. Åh nej! Menar ni det bokstavligen eller är det bara som ett uttryck? Jag kan inte fatta hur ni kan låta min unge springa omkring utan sitt skal. Men vi måste ta honom till den stora festen. Ja, han kommer inte på tal. Han ska inte iväg någonstans med den här förkylningen. Men hur blir det med nyår? Kom nytt år! Ja, ni kommer i alla fall in på den stora festen. Jag ska sluta trolla! Ja, Kajsa! Låt oss som är proffs ta hand om det här! Med den svarta kitteln ser ut att kunna bli en fin fondygryta. Okej, Micke, kör din grej! Magisk rådgivning för oss här hos Musse levererad av den magiska spegeln. Spegeln som hänger på väggen där. Väddigast och rimmigast i landet är. Kommer pojken att bli en god konung? Utan tvekan blir svaret ja. Bättre kung kan man inte ha.
Kommer jag få behålla hatten? Välj en annan mössa, Mus. Annars blir din framtid inte så ljus. Den magiska spegeln på väggen där säger som det är. Endast avsett för underhållning. Ja, det var showen för idag. Den kitteln var visst rätt. Nervkittlande. Vi ses snart igen.